I stadsarkivet finns det kommunala handlingar som sträcker sig från 1863 fram till nutid, både från Helsingborg och från de små kommunerna som utgör Helsingborgs kommun. Här finns en mängd olika typer av dokument från kommunens alla verksamheter, bland annat protokoll, utredningar och kartor, men också betygskataloger och skolkataloger. Men stadsarkivet har också tagit emot handlingar från privatpersoner, föreningar och företag. Vi har dessutom fler än 10 000 fotografier, Nästan allt i stadsarkivet är allmänna och offentliga handlingar och att läsa dem är en av dina grundläggande rättigheter. Här finns också möjligheten till att kopiera handlingar mot en mindre avgift. Det finns också möjlighet att släktforska i stadsarkivet. Via forskarsalens datorer och databaser där du kan söka om dina släktingar. I vårt bibliotek finns lokalhistorisk litteratur och där kan du också köpa Helsingborgs litteratur. I biblioteket har vi alltid en aktuell utställning. Helsingborgs stadsarkiv ligger på Bredgatan 17 och är öppet måndag till fredag klockan 09.00 till 12.00 och 13.00 till 16.00. Här finns hiss och handikapstålet. Välkommen!